62:26 handlar om Kajsa som är ute och plockar lingon. Hon har en våg med sig och ställer lingonhinken på vågen lite då och då. Hon skriver ned följande värden som ni ser här. Okej, ska vi svara på de frågorna? Vi börjar med A. Vi ser hur mycket väger hinken som rymmer 10 liter när den är full med lingon? Om ni ser kanske här, den skillnaden här är 2, alltså plus 2 där. Och här är 1 kilo, hoppas jag. Om den följer det samma mönster, det ska vara plus 2 där, så har jag 10 här redan. Och det måste vara 1 kilogram där, så måste jag ha 5,2 kilogram. Så skriver jag här 5,2 kilogram. B. Hur mycket väger en liter lingon? Så en liter lingon, som ni ser här, en liter lingon, om det är 2 liter lingon, är det 1 kilogram. Så har vi en liter, måste vara 0,5 kilogram. Så 0, kilogram per liter heter det. Så. C. Hur mycket väger hinken? Vi kan använda här. Så om jag har här nu då, 1 kilogram här, minus den här gången, så har jag 1 där. Vad blir det? 0,7 och 1 där. Och sen om jag ska minus 1 där nu då, så har jag 0 här, 0. Och det vet jag att 1 liter är 0,5 kilogram, så jag har 0,7 kilogram nu. Det måste vara 0,2. När det finns ingen lingon, då är det 0,2 kilogram, så det ska vara 0,2 kilogram. Kanske det var inte så lätt där att se. Jag ska börja här. 3 och sen 1,7. Om jag har en där, alltså plus minus 2, så jag måste göra här minus 1 där. Därför att 2 liter är 1 kilo, har vi gjort i B. Så det måste vara 0,7 liter där. Om jag ska ta bort en då, så att det blir inga lingon, minus 1 där, då har vi också konstaterat att det är en liter väger 0,5 kilogram. Så jag måste ta bort också negativ 0,5 här. Då får jag 0,2. Blir 0,2 kilogram.